Hallå och välkomna till kanalen! Idag ska vi prata om effekten Gate. Hur ska du använda den i din nästa produktion så att det blir svinfräckt och jättemusikaliskt? Ja, jag tänkte då ge ut mina tre favoritsätt att använda just en Gate på. Då till frågan, vad är en gate för någonting? Jo, gate betyder ju port på engelska och du kan se det som en klaff, en stängningsapparat, en dörr som bestämmer helt enkelt vilken information som ska gå igenom porten in till andra sidan. Men inte bara det, utan det handlar också om hur mycket av den informationen som ska liksom sippra igenom och hur snabbt en informationen ska kunna komma igenom. Och hur snabbt den ska upptäcka informationen och hur sent den ska hålla kvar vid informationen på andra sidan dörren. Ja, Lite såna här grejer. Jag ska demonstrera då tre olika sätt som förhoppningsvis gör det lite enklare för dig. Då ska jag demonstrera exempel nummer ett. Och Jag har spelat in en liten röst här, precis som en Och Detta är ett ganska vanligt scenario. Vi lyssnar först en gång så ser vi vad vi har. Så kommer ni hänga med jag tror jag, lite lättare. hej. what you doing i said come on what you doing i said hey hmm? Det är några fraser och sen är det lite paus. I de här pauserna så är det liksom lite så här rumsljud, lite små liksom, grejer som händer och de vill vi ta bort. Vi vill ha en sån clean och ren leadsång som möjligt. Och där är Gate ett fantastiskt eh, verktyg. Så att, då gör vi så här. Då laddar vi in en Noise Gate. Jag använder en helt vanlig eh, från Logics inbyggda här. Och Det här är ju samma oavsett om du kör i annat, ett annat eh, DAW, alltså ett annat musikprogram helt enkelt. De fungerar ungefär likadant. Eh, och då gäller det så här att hitta tröskeln. Tröskeln är den absolut viktigaste grejen här. Och Vi ska koncentrera oss mest på tröskel och reduction idag. Eh, reduction är alltså det, det, det som inte kommer igenom porten, det som när den är stängd, det ska vara 100, minus 100, hur mycket som helst. liksom. Eh, och Sen ska vi försöka hitta den gyllene medelvägen på tröskeln, så att mina fraser kommer fram. Eh, men sen, i mellan fraserna, då ska det ta bort det här tysta lite grann. Då. Så vi provar. Nu är det inställt på 50. I said ”Hey, what you doing?” I said ”Come on!” What you doing? I said hey! Inte så illa faktiskt, det är inte alltid man träffar rätt direkt där. Men vi sänker den lite till så den tar lite tajtare på. I said hey! What you doing? Nu hör ni på de här andningarna att det blir för mycket, så vi drar tillbaka den lite till. I said hey! What you doing? I said come on! What you doing? I said hey! Lite till kanske. I said hey! What you doing? I said come on, what are you doing? Det är otroligt viktigt att det låter naturligt här så att det inte blir varje gång man andas in utan att det ändå blir en, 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 en inandning. Så kan man justera attacken lite grann, om man tycker det är för tight på. Då kan man skjuta fram attacken lite grann, så blir ofta aningarna lite, lite bättre. Men detta är saker som man kan tycka inte gör så stor skillnad. Men! Gör man detta först i kedjan och sen lägger på massa andra typer av grejer, kompressorer och det är saker som höjer frekvenserna. Då kommer väldigt mycket av den här tystnaden förstärkas redan där. Så ta bort det du inte vill ha direkt. Så, så kommer det bli superhärligt. Så att, ett litet enkelt sätt bara att använda eh, Gate på då, att man tar bort det, de, de tysta perioderna mellan. I said hey, what you doing? I said come on, what you doing? Exakt. Exempel nummer två då kommer här. Och eh, Nu kan det vara ett scenario då där det är en kör eller en, ett instrument som ligger lite grann jämnt över en viss eh, tid, men den har starka delar och lite svagare delar. Vi ska lyssna lite grann på vad som inspelat här. Ooh. Ooh, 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 ooh. Ooh, ooh, ooh. Ooh, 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 ooh. ooh. Och Då kan det vara så här att de här starka delarna, de vill du spara. De kanske ska vara som en dubb till någonting annat, eller de kanske ska trigga vidare till någon, någon annan effekt eller någonting. Så de vill du ha kvar. Men de softa delarna, de som är lite eh, tystare, de vill du liksom ta ner eller ibland ta bort. Så att Då kan du använda en gate. Då laddar vi upp gaten igen. Då eh, Och då ska vi hitta den här gyllene medelvägen i tröskeln, för det första. Så att de starka delarna kommer fram och de andra delarna försvinner. Nu ska vi se. Ooh! Oh, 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 oh. Närmar vi oss? Prova den här, 12 då. Oh, oh, oh. Där nånting, va? Då försvann de. och Det kanske är önskvärt om du vill bara trigga vissa delar. Men du kanske vill ha lite grann av dem. Ja, men då hittar vi en reduction-nivå som är kanske, vi kanske provar någonstans runt 14. Oh, oh. Det sänks de 14 decibel. Och starkt kan vara väldigt användbart om du till exempel har eh, hela den här effekten på en stor kör som du vill ska dubba vissa saker i din, eh, din lead till exempel. Men inte alla grejerna och vissa saker vill du ta ner. Då är detta ett gyllene tillfälle att göra detta på. Du kan också justera attacken lite grann så att den inte blir eh, så här snabb i attacken utan det går lite långsammare. Det blir ofta snyggare eh, inandningar då. Men var noga med den här tröskelratten så att du liksom får det musikaliskt som du kan. och Den kan du också automatisera sen inbyggt i systemet. <laughs> Svagare. Fortfarande svagt. Ungefär så. Exempel nummer tre handlar om att vi ska ta en beatbox i det här fallet och så ska vi försöka välja vilka delar som är viktiga här och sen använda dem. Så att jag har spelat in detta och det låter så här. Och det är ingenting fel med den, men i ett scenario där vi vill få ut det absolut viktigaste i rytmsektionen så kan det bara få bort lite grann av slasket här. Så då gör vi likadant. Vi lägger in en noise gate, som vanligt. Och så ska vi försöka hitta den här nivån där vi får bara de tunga slagen. Ettan, bum och sen virven då och så kanske någon liten extra grej där. Vi får se vad det landar någonstans. Där någonstans ja. För då har man möjlighet sen att vidare lägga på till exempel ett eko på detta. Hur skulle detta låta då? Okej, okay, vi provar. Vi chansar lite grann på inställningarna här. Gör vi inte den här första manövern med, med gaten, då kommer det bli så här. Det kan bli lite stökigt, det blir väldigt mycket slag helt enkelt. Men här har vi renodlat slagen så att vi verkligen får fokusera oss på ettan och trean mestadels. Så att vi får det som är viktigt där och sen så kan vi använda det vidare i en annan processning. Till exempel i ett delay. Det finns massa kul sätt att använda en gate på. Vad är ditt favoritsätt? Det var detta om gate! Gillar du det du ser på kanalen här så skicka gärna en tumme upp så blir jag jätteglad! Du kan också skriva någonting i kommentaren om du vill se något speciellt ämne som till exempel reverb eller delay eller ja, något annat kul som du tycker om. Eh, är det så att du vill sponsra mig och att du vill få tillgång till sample packs och får din egen låt analyserad direkt här på kanalen så kan du också bli medlem. Tryck på “join” här nere, eller “gå med” eller vad det står, så finns det mer information där. Sen får du också gärna bli prenumerant så får du dessa videos automatiskt i din brevlåda. Hoppas att du har det kanonbra! Så hörs vi och ses vi nästa gång. Hej!